Ja, då har jag nyss testat Anno 2205 och jag hör mig själv irriterande. Man bygger en stad och det utspelar sig i framtiden. I versionen som jag testade så fanns inte vissa grejer med. Till exempel ska man kunna åka till månen för att hämta resources, som man ska även åka ut till Antarktis. Men det fick inte jag testa nu. Men det verkar coolt. Varje steg man gör i spelet leder till en ny grej som man kan bygga. Jag har lite gameplay som jag tänkte visa här, så att vi kan köra igång. Anno 2205, ett stadsbyggarspel i stil med SimCity. Man spelar som en ledare som vill ta över hela världen och även till slut kolonisera månen. Det utspelas i år 22005, alltså inom en snar framtid. Man börjar bygga på jorden och sen tar man sig sedan stadigt upp i rymden till månen. Samantha Beaumont, Global Union Supervisor of the Lunar Licensing Program. First things first though. The protocol demands you bring a spaceport into operation here. Man ska alltså bygga en rymdstation som ska skicka upp en kolonisation i rymden. Grafiken verkar detaljerad och kontrollen är väldigt enkel att komma in i. Det finns några ikoner som man bör hålla reda på hela tiden. Bränsle, mat och pengar. På vänstra sidan av skärmen så kan man se vad jag behöver göra för att komma vidare. Lägenheter är det viktigaste just nu i början. Klickar man sen på ett hus så kan man se vad staden behöver. Vatten, mat och en informationsbyggnad. Mina invånare måste ha en matodling. Organic food is perceived as needless luxury by many megacorps. Good to see you share the union's perspective. Building material shortages shouldn't be an issue anymore. Jag fortsätter med att sätta ut fler nödvändiga standardbyggnader så staden kan få allt de behöver. Och där låste jag upp nya byggnader som kommer att hjälpa min stad att växa. In the house, ready to build one hell of a spaceport. Min stad behöver rent vatten, så jag bygger en vattenrenare vid kanten av ön. You need this desalination plant. These days it's the only way to come by drinkable water. Som jag sa tidigare så vill mitt folk ha informationshus så de inte behöver gå runt i blindo. Här kan man bland annat se temperaturer och invånarna kan få snabb information om vad som är på gång i staden. This will enable your employees to develop their interests as well as their skills. Men nu ligger ju elproduktionen risigt till. Så det får jag ordna upp med lite vindkraftverk. Company trademarks grow in popularity. Nu väljer jag att uppgradera mina byggnader så ännu fler personer kan bo här. All systems online. Can't wait to get started. Remarkable progress. You've assembled construction crews and ground personnel faster than I was expecting. You are more than ready for the first major hurdle. The program demands you connect your city with the Global Union Space Station via a space elevator. So far, only megacorps like the Big Five use such technology. But I'm sure you have the same potential. So, how may I be of service? Men nu kräver de också fler saker av min stad. De jävla facetter. Ah, I knew there was something going on here. Nick Papadakis, Papadakis Enterprises. You want a good deal?
Just come to my warehouse. Det är inte bara i Minecraft som man får mina. Hoppas jag hittar lapis. Nu har jag kommit tillräckligt långt i min stad för att kunna bygga en robotfabrik. Kan jag ta över världen snart? Good. You've gathered the components needed for the elevator. Only the elevator cable requires special materials you can't produce, but I arranged for a delivery. Efter ett tag så kommer min stad igång ordentligt och jag tror att jag är redo för att komma vidare i spelet genom att helt enkelt uppgradera staden. Please direct your attention to this. På den här lilla framtidsön så finns en snubbe som säljer grejer till mig, om jag nu skulle behöva det. Nix, the home of savings. Men min stad är fan bäst och vackrast i hela världen, så jag behöver ingen hjälp från någon galen snubbe. Då kör vi uppgraderingen. Och här slutar även demot som jag fick testa på Gamescom. Tack så mycket snälla Ubisoft för att ni bjöd in mig och lät mig hänga på mässan i Tyskland. Imorgon kommer en ny video från ett annat aktuellt spel från Ubisoft. Kolla in schemat i videobeskrivningen så får ni reda på vilket. Och glöm inte heller att tumma upp videon, kommentera och framförallt prenumerera om ni inte redan gör det. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!